Här har vi alltså stranden som Gessle sjunger om i Gyllene Tiders gamla sommarstänkare Tylösand. På den allra första inspelningen var det faktiskt trummisen i bandet, Micke Syd Andersson, som sjöng. Men sen tyckte väl Gessle att det räckte med om sångaren i bandet sjöng risigt, så han gjorde en ny inspelning med sig själv. Men den allra första singeln med Micke Syd Andersson, som bara trycktes i 300 ex, kan man såklart få några tusingar för på eBay. Gessle själv lär ha sålt sina. Han har ju såklart, så han klarar sig ändå, men det är ändå den där känslan av att ha liksom några tusenlappar att hålla i. Liksom. Smeka mot kinden och gnugga kroppen. Man ser bara flickor var man än står. Här kommer nu alla Gessle-fakta på en och samma gång. 1977 bildar Per Gessle bandet Grape Rock, som blev mer känd som Gyllene Tider. Bandet blir en succé och Gessle får råd att köpa sitt första hårfärgningsmedel. 86 bildar Per Gessle gruppen Roxette, som blir en succé och till och med säljer skivor i Amerika. 1989 gör Gyllene Tider comeback och släpper samlingsplattan Instant Hits. 99 gör han comeback med Roxette. Jag förutsätter att ni får anteckningar nu. I texten till Tylösand så skriver Gessle: ta av din jacka och dina gamla jeans, för västkustens tjejer är det bästa som finns. Är det så här han menar då? År 2000 gör Gessle comeback med Gyllene Tider och 2001 gör han comeback med Roxette och samlingsplattorna Ballad Hits och Pop Hits. 2003 gör Gessle comeback som soloartist med plattan Massarin. 2004 gör Gyllene Tider comeback med en samlingsplatta och en återföreningsturné. Hej hej. 2007 gör Gessle comeback som soloartist på svenska och släpper en samlingsskiva. Och 2010 gör Roxette comeback. Vad som händer Per Gessle i framtiden? Ingen vet, men han lär ha mycket spännande i pipen. Ryktet talar om både en comeback och en samlingsplatta.